Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råumsmaskin, Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. lb Hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Markant Reklambyrå. Värmlandstrafik. Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skoghalls Folkets Hus, Hockey Town och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sports Hockeyspecial här ifrån våra lokaler i Skåre. Och besöket vi har fått idag, killen som ska, vi ska prata med, har ju han kommer att gå in på sin fjärde säsong här som huvudtränare i Färjestad BK. Johan Pennerborn, välkommen! Stort tack! Hur lägger, upp, hur lägger du upp det för dagen? Hur jobbar du för dagen? Uh, ja, men sen det avslutet som blev så tog vi 14 dagar off, uh, mer eller mindre, för spelare och ledare. Uh, själv har vi väl jag tillsammans med Peter, vi har väl gnuggat på ett tag ändå. Äh, haft några dagar helt ledigt. Äh, sen har vi satt ett datum preliminärt när vi ska dra igång. Då och, äh, ja, vi håller det lite öppet för att äh, ja, den tiden som råder med det här viruset äh, kanske inte ger oss möjligheten till att ha sammankomster i, i i så många som vi är när vi samlas. Så att vi, ja, vi ligger vi och lite, men vi har ett preliminärt datum i, i, i mitten på april här någonstans, när vi ska starta upp igen. Mm. Gick vi in här förra sommaren då, i din uh, tredje säsong som huvudtränare och uh, tappade ju spelare, i Wikstrand, Virtanen, Sten med flera här då. Hur, hur tänkte du när du byggde ihop, när ni satte ihop uh, du och Peter. Peter ju, värvade ju spelarna, men hur tänkte du efter, efterhand som det kom in nya spelare hur du skulle lägga upp det? Nja, men vi, vi, vi visste ju vilka vi blev avrekryterade och, och vi försökte väl att och liksom titta dels på individet, att, att fylla med men liknande, om det då är kanske en poängspelare eller om det är en defensiv back och, och, och så tillvida. Men samtidigt så, om man, vi har ju det spelet vi har och det, det, den ramen ligger fast. Och, och, men lite grann måste man också vara förändringsbenägen i att de här spelarna som, som ersatt de som försvann, det kanske inte går exakt till 100% som man har tänkt sig med varje individ. Ja, Ta Läskinen som exempel, där hade vi betydligt högre förväntningar. Men om då vårt sätt att spela i ishockey på är, är detsamma, så att blir det enklare ändå. Sen får man väl modifiera lite grann. Eh, framförallt den här säsongen som har gått nu, då, när vi var fem nya backar. Eh, ja, lite så. Mm, för jag tänker på det var ju där det hände egentligen mest på backsidan här. Och... Uh, anfallsspel har ju varit uh, väldigt, väldigt bra. Mycket bra underhållning i hallen de senaste åren. Men uh, På baksidan, det som har varit svårast att täta till, är att laget har varit lite framtungt, där tappar ni mycket spelare också. Ja. Uh, mycket minuter. Ja, absolut. Uh, om vi tittar tillbaka till förra, alltså säsongen innan den här som vi avslutar nu, så skärpte ju vi vår defensiva avsevärt. Uh, från första året, så, så, om jag minns rätt, så har vi tvätta bort 35 puckar insläppta emot det året. Nu föll vi tillbaka lite i, ska jag säga, gamla synder. men ja, vi, vi, vi eftersträvar i, i hela säsongen eh, att förbättra våran defensiv. Det som var positivt under resans gång den här säsongen, det var att våran defensiv blev bättre och bättre. Antal insläppta mål per match och så gick stadigt eh, åt rätt håll. Och, och och vi tyckte att vi, vi själva fick mer och mer ordning på spelet också och var ju jäkligt nyfikna på att se hur, hur vi skulle se ut i ett slutspel. Eh, och, och vissa lärdomar som vi hade tagit med oss, att balansera istid på vissa individer eh, som vi... Som vi ja. Men det kändes som att hela ligan tänkte lite grann som er, att vi, vi, måste, vi ska försöka portionera ut istiderna i och med att tempot är så i matcherna nu. Ja, det är möjligt. Eh, jag vet inte hur de andra tänkte så, men utan jag, jag kan bara utgå ifrån oss själva. Och vi... Jag tittar på istider på andra lag ja, också. Ja, jag förstår. Uh, uh, och vi, vi var fast beslutsamma om att vi, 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 vi ska se till att vi ligger på en bra uh, arbetsfördelning, backar, forwards. Så att, vi, så att vi är liksom fräscha när vi går in i ett slutspel. Och, och vi inkluderar ju allt, utvisningsminuter och, och spel i boxplay, powerplay, etc, etc. Så att vi, vi hade gjort det här jobbet riktigt, riktigt bra också. På vissa individer som vi vet är väldigt viktiga, vissa former i ett slutspel, hade vi kapat en och en halv, två minuter per match jämfört med förra säsongen. Och, och där hade man ju varit... Man fick ju aldrig se någon slutprodukt nu när, man, när vi inte gick, fick gå in i något slutspel. Så det hade varit intressant att se naturligtvis. Men det finns viktigare saker i världen än, än ishockey och idrott. Mm. Hösten här, ni m, gick ju in där då, Muzik eh, blev med två killar som kom från KL. Det, det är ju en jäkla skillnad alltså, på hockeyn här då. Och, och ni var lite eh, framtunga i laget, men ni, ni hittade vägar att vinna matcher under hösten? Ja. Eh, det kändes lugnt? Ja, lugnt vet jag inte, men... Eh, Eh, vi kanske vann med 5-3 och 6-4 ibland. Och, och som, du, som du är inne på, hitta sätt att vinna matcher på. Det, det är väl egentligen ifrån att man har ett grundspel och att man är stabil som lag. De kvällar då det inte funkar riktigt, att man hittar vägar att vinna hockeymatcher ändå. Det kan vara att man har ett superbra defensiv och kanske håller nollan eller släpper ett mål på bortaplan och, och gör två. Va? Eh, så att vi vi var väl, jag tyckte vi var, under hösten så var vi, vi var spretiga, vi var inte stabila. Men vi hade ett snack i novemberuppehållet. Eh, slog ner och tittade på våra siffror som vi, som, som vi brukligt gör vid vi jämna mellanrum i uppehållen och breaken. Så, eh, och därifrån tog vi ett avstamp. Och eh, därifrån, så, så sakta men säkert, stabilt, åt rätt håll hela vägen. Och, vår offensiv... Eh, samtidigt som vi vet om att vi är offensivt starka så... Jag har sagt det här förut, men, men offensiv-defensiv... Eh, att, att förbättra någonting samtidigt som man inte ska släppa på någonting, Det, det är också en konst att, att inte dra för mycket i ena så att det tippar åt det ena eller andra hållet. Utan det, det är hela tiden en balans. Och, ja framförallt spelarna har gjort det väldigt bra. tycker jag. Vi har gjort en bra säsong den, den här säsongen också med tanke på att relativt många kärnspelare varit eh, rekryterade till andra klubbar. Mm. Men det är många spelare i laget här i år som har spelat bra på en hög nivå hela, hela tiden. Jag tänker på Rydahl, Nilsson, Johansson, Sebastian Eriksson med flera som har hållit Blume De har hållit en hög nivå. Ja, Åslund. Åslund uh, har du. Uh, Kan fortsätta ett ja, nej, men det, det, det är alltid spelarna som utför och de har gjort en väldigt bra säsong. Uh, med bakgrunden, fem nya backar, två nya rightare in, kommer från KL, mm. En omställningstid att, att uh, gå från en viss ishockey, som det de facto är. En helt annan ishockey mm. generellt på KL jämfört med SHL. Uh, här spelar i princip alla lagen en Men jag tycker att både Blam och måsik har akklimatiserat sig bra. Det tog ett tag, men så är det. Sen, sen är det, ja, vi var inne på spelarna, att det är alltid är de som gör jobbet. Och vi har haft många spelare som har, som har gjort en, en väldigt bra säsong. Rydahl, Åslund, Nilsson, Linus med flera, med flera. Jag tänker också på, på vi har ju några rookies i, i Albert Johansson på baksidan har gjort en väldigt bra säsong. Mm. Uh, Arvid Holm kommer från allsvenskan, 32 framträdanden hade han i Karlskrona och, och har växt in i SOL kostymen och, och en jättespännande målvakt att följa på sikt. Här. Mm. Uh, det här med att spelarna blir bättre här, så, det var ju många år det inte blev så, men de, de senaste åren har det blivit så att spelarna uh, vill väl komma hit också för att det är en bra miljö, det är bra luft i omklädningsrummen, det blir bättre här. Ja, så var det ju inte för 5-6 år sedan kanske. Nej, jag, jag, jag var inte med, jag, jag har ingenting att, att referera emot så, utan eh, vi har sagt i det teamet som vi är, att vi ska ha en god arbetsmiljö. Eh, den ska vara kravfylld, men det ska ändå vara en god arbetsmiljö där vi utvecklar människor och spelare. Och det... Jag tror att det kan finnas olika parametrar. Dels att man har en god arbetsmiljö, men sen samtidigt så är på spelare idag är helt annorlunda jämfört med tio år sedan. Alltså dränaget till NHL, AHL, KHL, övriga Europa. Det, det är ett, ett enormt dränage på spelare. Till och med kring transatlantiska juniorligor. Ja, och, och, ja exakt. Som, som åker efter två, man åker som svensk spelare efter två år på juniornivå över till, mm. till där du beskriver. Då. Det, det gör ju också att eh, pipen för spelarna, och det, det tror jag att, att det kan vara en bidragande faktor, att det kommer fram fler spelare på grund av den parametern att, att dränaget är stort. Eh, och då tänker jag också i samma varv att det är viktigt att ha en god arbetsmiljö, att ha en, en, en väl dokumenterad spelfilosofi som vi står för och som vi har framarbetat. Och då blir det enklare att när vi har byggt den ner mot juniorsidan att våra spelare som går i våra led, att det, ja men de känner igen sig i om det nu är forecheck då eller om det är försvarsspel utan puck i egen zon till exempel så, så underlättar det för spelaren. Och det kan i sin tur göra att flödet flyter på. Jag menar, det är väl... Oskar Bäck, Karl Jakobsson, Oskar Lavner, Albert Johansson som har ja, men någonstans etablerat sig på riktigt eh, i, i SHL. Och vi har även några fler unga som har varit uppe och visat framfötterna. Eh, det tycker jag är positivt för Färjestad. Mm. Albert Holm är ju, spelar ju så bra, eller om Svensson kanske inte har det. Där. Så att, ni gick ju mycket med Holm, både och då tänker ju alla som som har följt hockeyn i jättemånga år, att man måste göra den erfarna killen i slutspelet, men det, det här har ni skruvat och pratat om hela tiden, hur ni ska få fram Svensson. och men det var Holm som, han var ju bättre, helt enkelt. Ja, även om du har en, en plan att så här ska vi använda våra spelare, så, så är det idrott vi håller på med och, och du får ju aldrig blunda för det att, att när, när du står inför beslut, så, så då ska du fatta beslut som är nödvändiga. E, och är det då att, att man anser att den här killen är bättre, då, då, då är det bara så. E, nu hade Markus en jättebra säsong förra säsongen, på hösten när vi, var, när vi var vaga i spelet så stod han upp och räddade oss flera gånger. E, den här hösten som var, så vet Markus själv att han, han, han spelade inte på sin normala förmåga. och och det, vart väl ganska... det blev mycket funderingar för er, hur ni, för det, det påverkar ju baksidan också lite grann? Ja, men dels så, så ja, Marcus är inte riktigt i det slag han ska vara. Det öppnar upp för att spela Arvid mer och det ger honom chansen att, att växa in. Så att det finns ju för och nackdelar med allting och det här var ju en fördel för oss. Och så, så Marcus tränade på och bra, spelade inte lika mycket kontinuerligt. Men successivt än mer under säsongen och, och jag vet själv hur mycket Marcus hade sett fram emot att ladda mot ett slutspel. Och inte bara han för den delen. Men uh, ungefär så när man tänker målvakter. Så, så, sen är det ju också en succession i det där att Markus har gjort det fantastiskt bra med både Adam Werner och Arvid Holm. Han har, han har supportat dem som kollega, han har konkurrerat med dem som kollegor. Och... Det är ju lätt gjort att man kan hänga med huvudet i det läget när det kommer in en yngre och går förbi kanske. Ja, men inte Marcus Svensson. Ja. Han är oerhört, oerhört professionell i, i, det, i, sin, i sin yrkesroll så. Och, och har gjort ett jättejobb med både Mar med, med Adam och Arvid. Att, att ge dem en bra resa in i det här. Så att, ja, det ska han ha, ha väldigt mycket beröm för. Mm. Spelar bra hockey tycker jag, kanske lite lite trögare hade ni efter jul där ett tag och framåt. Men hänger med där uppe hela tiden så kommer den här Lindqvist skadan och, och då, då, då blir det ju jobbigt för sen kommer det skadorna på varandra. Sen. Mm. Ja stämmer, vi, vi vi gick väl upp och, och vi hade väl en, en peak i december där vi gick upp och, och, och var var uppe i serietopp. Spelade uh, bra hockey också? Ja, vi spelade bra. Vi var stabila. Och det kanske <hör> har att göra med att vi hade ett avstamp där i novemberbreaket. Uh, och, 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 och gick stabilt mot bättre siffror, både i, i faktamässigt och känslomässigt. Uh, och jag vet, uh, nere i Ängelholm, så, så mycket han, han for omkull i, i närkamp och åker in i målburen. och, och det syntes inte mycket där och då, utan jag, jag, jag såg på honom efter matchen att det var något som inte stod rätt till. Så det är klart att den skadan. Men hela gruppen, ni vet ju tränarsidan, den andra spelaren som ser en sån spelare varje dag och vet vilken kapacitet det finns en och så han helt plötsligt kanske borta ifrån huvudrätten här under säsongen. Ja. Sen... Det är klart, man det går inte att fast. Nej, men samtidigt så du kan ha, du får du aldrig bygga ett lag på att det ska vara en individ som ska göra det. Aldrig någonsin. Utan du, du, det får inte vara upphängt på det viset. Och det är vi inte i Färjestad heller på något vis. Vi har haft en bred trupp. Jag tycker Peter och Thomas under hela säsongen har liksom jobbat med laget, Se till att vi har fått in, om det har varit en bredd spelare i form av Pontus Widerström som varit Lyckan. En perfekt pusselbit att lägga i pusslet. Daniel Wiksten då, som vi, vi testade med Olofsson att ersätta uppe med, med, med Lillis och Rydahl, föll inte riktigt väl ut. När vi testade med Wiksten som är också rightare, ja då visade det sig att Daniel var som i sina fornstora dagar, han, han, han gjorde de här målen. Ja, som alltså när han, han poäng... lirade med Derek Ryan då, när han var i topp på poängligan. Ja, någonstans lite så faktiskt. Och, och det visar ju också vad viktiga alla pusselbitar i ett lag är. Sen naturligtvis så vill man ha mycket Lindqvist på isen i varje match. Men jag tycker vi hanterar det bra och vi, vi, vi har sagt hela tiden att vi ska skapa ett stabilt spel. Vi ska implementera de här nya spelarna i vårt sätt att spela ishockey. Vi ska tvätta bort några saker från fjolåret och vi... vi, vi Stikta inte så hårt på att liksom nummer ett, nummer ett, utan prata om slutspel, prata om en topp fyra placering, prata om COL eh, och inte liksom sikta mot att vinna, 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 utan balansera arbetsfördelningen på backar, forwards, målvakter. Se till att komma in i slutspel där vi är eh, fräscha i både kropp och knopp. Eh, Sen vart det en skadeperiod, absolut. Då, är det mycket, då blir det mycket jobb för er där, då blir det mycket funderande där för att ni måste ha haft några tunga veckor med, med arbete för då... Det försvann ju spelare hela tiden. Ja, men, men samtidigt eh, någonstans på en säsong så har du den perioden. Frågan är hur många det är och hur lång den är eller hur kort den är. Så att eh, för oss så var Vi var nog förberedda på att det kommer komma en period. Sen är det klart att när det blir svåra skador som i Lindqvists fall, som i Jens Westins fall, då blir det ju tufft, för då, då vet man att det här är, det är färdigt. Men återigen, skadorna kommer, sjukdomarna kommer. Och jag sa, och jag hävdar fortfarande, att det är bättre att ha dem då. Och sen så att man hinner... Ja, men då kan man, man behöver inte stressa med en spelare som kanske är dag för dag. Utan man kan avvakta och låta det läka ut helt. Och sen se till att vara väldigt fräsch när, när det väl är allvar. Och där är jag så oerhört glad, om vi pratar om arbetsmiljö, eh, vårt Medical team och vårt FYS-team. Eh, jag, jag får liksom ståpäls när jag tänker på dem, för de gör ett fantastiskt arbete med våra spelare. Och, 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 och jag vet i de här tiderna då det, då det börjar bli fem stycken, sex stycken, sju stycken, åtta stycken på listan. Men det var ju det ett tag. Ja. Och du får börja svänga med istider och allting. Ja, men det gäller att vara kall också. Det gäller att vara kall. Du kanske får acceptera att ah, men idag har vi inte det slagkraftigaste” och arbetsinsatsen är 100% för, för klubbmärket och så. Då kan det få vara två och fyra på tavlan. Men du kan ändå känna dig någonstans bekväm med att du har gjort allting i din, i din yrkesroll för klubbmärket. Mm. Men sen måste du också vara realist. Och jag tycker att vi ska ge oss själva beröm, för vi stressar inte efter någon första eller andra plats utan vi, vi jobbade tålmodigt efter att sätta ett spel. Vi jobbar tålmodigt för att ha en bra arbetsfördelning, för att kunna gå in i ett slutspel där vi känner att vi är hundraprocentiga i kroppar och knoppar. Och ja. Nu fick vi inte göra det, men... Går vi tillbaka 5-10 år, då, då kanske Färjestad var rätt långt upp i serien för Då kunde man bygga och träna lite extra inför slutspel. Nu, det ju, nu är det ju så jämnt, alltså har ni två veckor som det, eh, det går riktigt tryggt, då kan det ju handlas saker neråt där. Så att, eh, det, det är jämnare nu på något vis. Ja, serien är jämnare och, och det är ingen klyscha, utan SHL den är stenhård. Och, och jag tror att om du backar 10, 15, 20 år så kunde du träna på ett annat... Man sa att man tränar ner sig inför någonting som komma skall. Idag är alla spelare så pass bra grundtränare så att det, det, liksom, det är små, små nyanser i det här. Att kanske ha en något nedbrytande process för att sedan bygga upp och komma upp lite grann. Eh, vi låg bra med eh, hela tiden. Och, och vi såg ju med någon eller några omgångar kvar att vi kommer att nå en topp 6 placering och då får du också ett per automatik ett break när play-in är. Mm. Så att du har en, en och en halv, två veckor på dig att förbereda dig och det... Det hade varit... Perfekt för oss. För du fick spela hårt på några ändå på slutet Nu har så många spel. Jag tänker på en sån som Linus Johansson, då när det hade varit ja. vad han fick gå där. Och sen så, då Rydahl var borta någon gång, kom han tillbaka och då höjde han alla. Men det var några som fick dra ett tungt lass där. Ja, men det, var no och det var rätt nära slutspelet det här, men, ja. Ja, men om några matcher så, som, som istiden skjuter upp men om du, om du tittar från starten på, på, på ligan när vi startade någonstans 14 september eller vad det var, eller med COL och L i starten på september. Så om du tittar på den totala arbetstiden så har den minskat på ja, exempelvis Linus Johansson då, eller Gustav och där Men du fick ändå ta i lite på slutet där? ja men återigen, ibland behöver du göra saker som är nödvändigt där och då. Och, och, om det då tippar till vår fördel i att vi ja, men kanske belastar något högre just i en match för att, ja, om det då ska vara att städa bort tid på slutet i en match för att behålla en ledning eller att det ska vara för att gå i kapp eller gå om. Så, så ibland kan det vara nödvändigt och då, då, då får du göra det som är nödvändigt för det mm, uppdraget. Men det är väl ingen det tro att ni skulle sluta på en andra plats när ni, när ni hade nästan ja, halva laget borta? Du blir två i ligan i alla ja, ja, Och Förra säsongen så var vi etta i ligan och det var på samma poäng som Luleå och det säger egentligen allt. Men då spelar ni för att vinna ligan då på slutet va? Nej, ja, inte vi så i, i laget. Eh, var ingenting som uttalat prata om att vi ska gå för att vinna ligan utan jag, jag tänker att med allting runt omkring, det massmediala och så och, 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 och att det var tio år sedan Färjestad vann ligan, så, så någonstans så Medvetet eller omedvetet, jag vet inte. Så, men det, någonstans så bygger det fram någonting att man omedvetet eller medvetet går för den där första platsen. Mm. Och med facit i hand, så, så när jag sitter här idag så, så är det någonting som jag har lärt mig av. att aj, Det finns ingen som kommer ihåg uh, det som skedde i höstas när vi slog Oskarshamn med 12–0 mm. i april. Utan det som folk kommer ihåg det är hur gick det, i det skulle ha varit i tredje SM-slutspel här som huvudtränare här nu i våras. Du kände att ni var utav, du har ju varit erfaren utav fler, du hade satt upp så här ungefär, vill vi gå in i de sista veckorna innan jag hade fått play-in tiden där och, och träna kanske lite extra och lite så. Du tyckte ni låg rätt med där då den här gången? Eller? Ja, och det är inte bara jag utan det är hela tränarteamet ja. och hela ledarteamet som, som som gör det här jobbet. Och, och, nej, vi, vi, vi kände att eh, vi visste, stämde av med Medical, att det är lugnt, eh, han kommer att finnas tillgänglig. Och så, så vi såg ju fram emot eh, en träningsvecka för att ladda batterierna. Och, och det var det kvar liksom innan huvudrätten? Ja, eh, precis. Eh, men återigen, det finns saker i världen som är betydligt, betydligt mm. viktigare. Och, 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 så det är inget snack om den saken. Va? Eh, nu jobbar jag med is och jag har det här uppdraget, så att det är klart att vi... Vi hade ju gärna sett oss själva i ett slutspel, men så är det. Eh, vi har gjort massor, vi har gjort en bra säsong. Vi har, vi har, spelarna har framför allt gjort en väldigt, väldigt bra säsong, tycker jag, för Färjestad BK. Vi har gjort en massa som vi kan stoppa i våran ryggsäck och ta med oss och gå vidare i livet och, och lära av. Måste gå in på några enskilda spelare, Marcus Nilsson där också. Han är ju spelat ja. du har ju kopplingar till där. Vilken utveckling. Eh, jag tänker på en sån som Linus Omark är här, en riktig kanonlirare och sen så han, han kan ta smällar nu, han kan gå i tung trafik och vilken utveckling eh, såg du det här komma? Ja, men jag tycker någonstans eh, i, I den här sessionen som jag har varit i Färjestad, så jag har jag haft Marcus i fyra säsonger och jag, tycker, jag tycker han har för varje säsong, li, lite likadant faktiskt med Per Åslund, så tycker jag för, för varje säsong som har gått så har han blivit bättre och bättre. Per är 34, mm. han är född 86, det är det bästa jag, ja, jag var 2009, då, då spelade han i fjärde linan med, med Jönsson och Nordström, som var på väg att fasa ut då. Ja, eh, och, och likadant med Marcus. Eh, har stadigt blivit bättre för varje säsong. Jag tror någonstans att trygghet, kontinuitet, eh, att, man känner, att man känner tillit. Att man inte bara framför tillit, och, utan att man känner verkligen. Du behöver, inte, du, allting behöver ord är ibland överflödiga. Eh, det kan räcka med att, att man känner bara att jag är här, jag har min roll. Eh, och, och, eh, sen återigen, är alltid spelaren som utför, det är alltid spelaren som har skapat. Så att De, de här två som vi pratar om nu, de ska ha, ha beröm för sina resor, framförallt Per med sin skada i fjol. Och... Mm. Det var flera av de där viktiga, för det är ju ändå när det blir slutspel är de här bästa spelarna som måste vara som bästa. Linus Johansson, kanske lite trög hösten, men efter jul förra året, hela vägen ända in i kakoret. I år kommer han igång tidigare också, en sån där som som har gått hela tiden, som har varit oerhört viktig under vintern. Mm, enig. Du, du, du släpper in honom, du vet vad du får varje kväll. Ja. Spela för laget. Ja, och det har ju Linus, det har ju han stått för alltid. Mm. Oavsett om han har varit i Mora eller Djurgården. Det som, har, det som Linus har gjort bra, det att, för vi pratade en hel del, det som var nytt för honom förra säsongen, det var att han var i klubblaget, sen skulle han vara i landslaget, sen komma hem och då det var nytt för honom? Ja, det var nytt för honom. Och det var nytt för Gustav Rydahl den här säsongen. Att kunna balansera det, lära känna sin egen kropp. Hur mår jag? Hur ska jag träna? Och, och där, om vi är fulltaliga och har 14 friska forwards så har vi också lyxen att kunna kanske avvara någon direkt efter ett landslagsspel. Och inte behöva sättas igång direkt i, i, i matchspel när man är tillbaka i klubblaget. Men som individer också någonting att lära sig att hantera. Hur svarar min kropp idag? Det är ungefär som en, en längdskidåkare som ska åka tre milen. Första milen har jag åkt si och så. Jag, jag behöver lyssna på mig själv. Va? Eh, och där har de också gjort det bra. Linus hanterar det jättebra, ha haft en bra säsong på alla sätt och vis. Gustav eh, Rydala har inte sett slutet på den resan. Han kan ju bli bättre ändå. Ja, Gustav är född 94 och han har ju all framtid för sig. Nu ska vi var väldigt glada för att han fortsätter en säsong till i ja, Färjestad. Det är väl inga höga så att han kanske blir lagkapten när han står här i sin hemstad? Nej, naturligtvis med, med, med DNA. Är det spelbart? Spelbart är det definitivt, mm. med, med DNA på 054 och, och, och den Gustav som spelar absolut. Sen, om vi ska tänka kontinuitet, och han är född 94 och har en säsong kvar på kontraktet och han fortsätter göra det så här bra. Då tror jag inte de svenska kronorna kanske räcker till alla gånger om man ska vara realist, mm. utan då kan det blandas in både rubel och dollars. Mm. Och då... Så att jag tänker, nu sitter jag här, det här beslutet tar inte jag bara jag själv utan lagkapten för Ferrista BK det, det är ett större beslut än så. Och, och, och det, det gäller att vrida och vända på, på alla parametrar ja, men där. Det är roligt när det kommer någon härifrån som kan konkurrera om den Vi är hundra procent överens med dig. Det, det vore, det vore som, som lök på laxen att få sätta de, de, den bokstaven på en Karlstadkille. Ja, vi har bytt kapten varenda säsong. Mm. Och det är, det är inte att förakta. Det, det, det är... Jönsson var 13-14 år ja. Själv då, de här åren har du har varit och, och, och haft huvudansvar, vad har du utvecklat själv tycker du? Med ditt ledarstil och så? Ja, du. Ja. <laughs> eh. Den feelingen jag får är att du är modern, en modern ledare, du lyssnar mycket och det, det känns som att stämningen är skön. Ja, nej men det, det är väl att vara ledare, det är väl, det är väl att kunna lyssna. Eh. Och jag tror att jag lyssnar en del. Ibland kanske jag lyssnar för mycket och det, det, tar, det tar lite för lång tid innan det blir, det blir handling. Men jag tror också att, att de bästa, de mest kloka besluten, det blir efter lite eftertänksamhet. Eh, och, och med att säga eftertänksamhet, ibland kan du inte vara eftertänksam, utan ibland så är det ju bås situation och då, då måste det ske så. Va? Men om det är mer som det vi pratade om innan, kaptensval. Mm. Att, att man då kanske lyssnar in från flera kollegor. Så får man en bredare och större bild. Jag behöver inte se allting 100 procent rätt. Utan jag kan använda mina kollegor som, som styrkor. Och det, det tror jag är viktigt att man som ledare själv förstår att ah, men det här är jag bra på. Det här, det här är du mindre bra på Johan. Det här, det här låter du ger ta, eller masken ta. Va? Så, så det tycker jag jag har lärt mig eh, mer och mer. Eh, och, och sen försöker jag vara den jag är. Eh, det tror jag är väldigt viktigt, att man lär känna sig själv. Och tillbaka till det jag beskrev, att det här är jag mer skicklig på. den är en styrka i mig. Eh. Får du ta mycket, mycket obekväma intervjuer, så det har gått lite dåligt ett tag. Och du blir ju så, som huvudtränare, så det, är ju, det står ju på schemat. Ja, jag går... Jag ska inte säga i 100 av fallen, men i princip alla de gånger då det har varit förlust eller framförallt mindre bra insats, då, då går jag på, på presskonferens eller intervju i om det då är... Ja, vilken kanal det då än är. Så då, då går jag, och det, det ligger ju också i uppdraget. Vi får ju avrunda den här säsongen och allt här, vad tänker du? Vi får ju hoppas att det blir ett bra lag till hösten och det känns som att det blir det om allting löser sig runt om då. Ja, vi kommer att ha ett bra och slagkraftigt lag till hösten, definitivt. Och den resan börjar ju någonstans här redan på våren, så att det är inte bara vilka spelare som rekryteras in, utan det handlar också om att bygga någonting i tränarskapet och det inkluderas fysträning, Medical team, vi som är på isen och utför den isträningen. Så det, det, är, en, det är en stor apparat, det är en lång resa att göra och eh, lagbygget ser helt fullt okej okay ut här och nu och det kommer vara ett slagkraftigt, brett lag när vi väl är där. Så att, eh, ja. Det är toppen. Jag vet ju att du har, ju, du har ju varit med och tränat på alla nivåer. Vi får hålla, hålla alla tummar som finns framöver här för alla hjältar som finns i alla mindre föreningar. Absolut. Vi, vi ska naturligtvis skapa ett, ett lag som ska vara med i, i en övre halva av en tabell. Sen måste man också vara, vara realist och se hur, hur, hur mycket har vi blivit avrekryterade den här säsongen. och, och Det är klart att försvinner, försvinner lika betydande spelare för oss den här säsongen också. Det är klart att du kan hämta in någon säsong, men någon säsong så kanske du inte hinner hämta in allt. Ja, då måste sitta in i pusslet också. Ja, du, exakt. Du, du behöver vara realist och, du, och, och, och liksom tänka lite längre än, mm. än en månad i taget och, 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 och sitta still i båten. och, och när det, när det liksom gungar lite grann. Eh, återigen, här pratar vi om Färjestad som är, som är ett stabilt fundament i, den, i det världsläget som är nu. Det finns, eh, jag menar, det finns vi många... Vi pratade om Malbacken förut. Ja, vi som... pratar lite om Malbacken innan, innan vi satte igång intervjun, som, som har gjort ett jättejobb i många, många år och vrider och vänder på allt för att få det att gå runt och så. Det är många klubbar som gör det också. Ja, säger klubbar som, som kanske är beroende av Svenska Rally. drar in väldigt mycket ekonomi i parkeringsavgifter och, och sådana saker. Ideellt arbete på, på många mindre föreningar. Jag pratar om volleyboll, eller om handboll, eller ja. fotboll eller vad det än det vara. Alla har sin plats i ja, idrottsfamiljen. Ja, och jag, jag, det, det är en tuff tid där. Och, och men idrotten är så betydande för samhället också så att alla, alla som gör... Jag menar vi har ju säkert, jag vet inte hur många ideellt arbetande vi har i, i, kring en matchsituation i, i Karlstad, Färjestad. Jag menar utan dem det skulle inte gå runt. De är guldvärda och de kan vi aldrig ösa nog mycket beröm över. Och den dagen jag släpper så hoppas jag att alla känner, har tid och kan känna för idrotten. Ja, och de finns ju liksom i Åmål och Kristinehamn ja. och Filipstad och överallt i, i det här långa landet. Så att, de är guldvärda. Vi Hjältar allihopa. Absolut. Johan Pennerborn, stort tack för att du tog dig tid. Tack själv. Och till er andra här, läget är som det är. Det finns ingen sport bokad för dagen och, men världsläget är ju som det är så att det går ju alltid i första hand. Men, men till alla er som ser här nu, ni följer väl oss på eh, Glimt TV då, på Sappa eh, Telia Kom Hem, Glimt.tv, vår eh, Ha en så bra dag som möjligt. Hej. Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter KMS El lb Hus. beställ vår nya katalog på lbhus.se Markant reklambyrå Värmlandstrafik Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skogals Folkets Hus, Hockeytown och Autohallen Husbilar.